Yes, som ni hör då, jag kommer från en konstskola och jag har en liten dröm att en dag få göra tv-spel som ni kanske hörde innan när det kom vad ni har på drömmar. Jag hoppas att senare kunna få komma in på Blekinges högskola där jag kommer att plugga tv-spelsutveckling. Och jag tänkte att jag skulle berätta en liten berättelse för er som är en bakling av Chicken Lake. Det är en tanke som faktiskt är del av mitt projektarbete just nu. Där jag skriver och gör en serieformat istället om vad som kommer hända i min lilla serie. Och ni kommer få se de första 7 sidorna rätt så snart. Men som bakliggande så kan jag ju berätta hur det kom fram det hela från första början. Det började med ett litet rollspel som jag hade med min vän Henry. Där jag gör en liten pojke med kycklingsvingen. Var fick jag den idén ifrån? Jag vet inte, jag tycker om kycklingar, de är väldigt söta. Och vi skojade bara om att jag skulle rita honom som en ballerina. Och detta blev helt plötsligt bara, jag vill göra tv-spel av det här. Det börjar med att karaktären, Chichi som jag kallar honom, egentligen heter han Chirotto, men Chichi låter mycket sötare. Han vaknar upp och minns ingenting. Han minns inte vem han är, var han kommer ifrån, var han är någonstans. Detta ser vi i många andra filmer också, men det som är intressant är att medan han håller på att försöka ta sig igenom den här mystiska svarta världen som verkar vara ingenting alls, så kommer han till slut att träffa en karaktär som jag kallar för Kuro, som är japanska för svart, men egentligen har han inget namn, men det kallar honom Kuro. Och Kuro verkar vara den enda som känner till Chichi och hans bakgrund. Och genom spelet så blir det då att Chichi får försöka springa sig igenom den här världen och leta efter Kuro. Och för varje gång han kan hitta Kuro så kommer Kuro erkänna att han kommer avslöja lite grann av Chichis bakgrund, bit för bit. Och när man börjar titta på Chichi så vet man inte, vad har han här för bakgrund? Vad kan han här vara för person och vad gör han här? Det visar sig att Chichi har inte en sån vacker bakgrund. Han har gjort väldigt mycket saker som han egentligen ångrar att han någonsin har gjort. Det börjar allting med hans mamma och det gick inte så bra. Och så går det vidare till pappan och så går det vidare till hans bästa kompis. Och det går inte alls bra. Under seriens gång, rätt så här i början när ni såg att han försökte springa där mot den vita dörren, som egentligen är hans mål då. Man minns ju ingenting, så hur kan han då ta sig till sitt mål? Genom att Kuro berättar om honom, ja vi ser Kuro där, han har sina svarta hår. Genom att han lär känna sig själv så ska han också till slut försöka lista ut vad är hans mål. Och kan han lista ut hans mål, då kanske han äntligen kan ta sig ut ur den här skumma världen som man inte alls förstår sig på. Men, som jag ska avslöja nu, för det kommer dock inte komma med i serien här, för den är så pass kort för tillfället. Men i slutet så kommer Chichi komma här och försöka gissa vad hans mål i livet kan vara. Och han gissar då att det är någonting med ballett att göra. För Chichi, han rör sig lite grann som ballerina. Det är stå på tå, han rör sig med en liten touch av ballett. Och han gissar, kan det ha någonting med det här att göra? Kan det vara att jag vill göra någonting bättre utav min liv? Jag vill börja om på nytt. Jag vill kunna glömma bort allt det där jag gjort förr i tiden och försöka börja om på nytt. Och kanske att balletten kan bli någonting viktigt för mig. Men Kuro skrattar honom i ansiktet. Han är helt fel ute. Egentligen så var det Chichi ville i sitt liv. Han ville glömma bort alltihopa. Han ville glömma bort allting fel som han har gjort. Och serien slutar så som den börjar. Chichi vaknar upp, minns ingenting. Och detta går runt. Det går runt så i serien. Med min lilla fritid som jag har så brukar jag jobba på lite mer än bara den här serien. Utan jag sitter där och jobbar med lite concept art. Jag har gjort en cosplay och det är väldigt trevligt och mysigt. Det finns en del intressanta saker som man kan diskutera om den här berättelsen. Bland annat då karaktären Kuro. Ni vet inte vem Kuro är. Han ser ut att vara en mörk version av Chichi, men vi får aldrig reda på något svar.
Och vi vet egentligen så behöver inte Kuro framställas som en ond person, även fast han ser så ut. Men han varnar till och med Chitty att maybe you better off without knowing. Men Chitty ber Kuro att berätta och Kuro berättar för Chitty. Så egentligen så gör han inte någonting mer. Han kunde ha hanterat situationen på ett bättre sätt. Men ja, han är som han är. Vad han nu vill, det vet vi inte. Jag hoppas att min lilla pratstund här inte tröttar ut er för mycket. Här kommer jag och bara, vi vill göra ett tv-spel och vi sitter här och bara, okej. Okay. Okay. You go through that. Jag vill göra ett tv-spel. Det var någonting jag tänkte att jag skulle säga. Jag tror jag glömde bort det. Så ni kanske märker att jag har improviserat helt och hållet. Jag har inte förberett någonting. Det kom de sista 4,5 timmarna som jag skulle komma på vad jag skulle prata om. Och sen kommer på bilder och sen så lägger de på dig. Och skannen slutar fungera. Jag har 10 sidor, jag får fram 6 stycken. Men mitt projektarbete är väl halvvägs. Det ska bli 20 sidor. Och det är en liten tanke som jag har till ett tv-spel. Det är inte den största tv-spelstanken jag har. Jag har en som är mycket större. Där har jag jobbat med hur banor ska se ut, timeline etc. etc., etc. Men jag tyckte den här kanske är mycket roligare att prata om. Har ni några sådana här funderingar? Förstår ni någonting av det jag säger? Eller låter det som bara bla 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 bla? Eller? Nicka ifall ni förstår. Ni förstår, det var tillräckligt många nyckningar. Perfekt, jag fick då. Det låter jättespännande. Vad bra, nu är jag glad. Det här projektet är i alla fall jättekul att jobba med. Det kanske ni ser. Det jag och den konstelever, det blir en bra kombination. Mycket bra kombination. Ni kan sitta och fundera på det här. Okej, ett tv-spel är intressant. Vi får se vad som blir av mig. Vi får se om det blir någonting till Blekinge. Vi får se hur det blir. Hur lång är utbildningen? Hur lång är utbildningen? Jag tror den är 3 år. Jag är inte säker, men Ja, jag har mejlat dem. Vi får se. Jag tackar för mig.